det kändes i hela gruppen. Det finns ingenting som kan stoppa det här. Rittola, här kommer 1-0 för Leksand! Mattias Rittola! Och Leksand får en drömåttning på den här matchen. Nej, jag menar, det är minnen då aldrig. De kommer aldrig försvinna. Vi välkomnar hit ikväll tillsammans med frun Josefin, döttrarna Stella och Ebba, mina damer och herrar, Mattias Rittola! Tack. Nu är inte jag riktigt lika som Tobbe här, så det blir fuskklapp på mig, tyvärr. Jag skulle vilja börja och tacka de två personer som har gjort det möjligt för mig att vara här idag. Mamma, min pappa. För alla mil när jag skjutsar mig till matcher. Till träningar. Och för att ni alltid har funnits där för mig. Vad som än har hänt genom hela karriären och hela livet. Tusen tack. Till mina bröder. Andreas, Martin. Jag vill speciellt tacka för allt självförtroende jag fick. När vi spelade landhockey hemma när vi var små. Så vill jag tacka er för vänskapen genom livet. Tack till er båda. Lilla syster Fanny, som alltid har funnits där när det har kommit till saker som inte har handlat om hockey. Tack så jättemycket. Till Josefin, min fru. För 17 år sedan började vår resa just här i Leksand på hockeygymnasiet. Idag står vi här med två fantastiska döttrar, Ebba och Stella. Du har betytt så otroligt mycket för mig genom alla år, hela resan. Du är en fantastisk mamma och du är min bästa vän. Tack. Till Leksands IF, hela organisationen och alla människor som jag har lärt känna i de här underbara åren i Leksand. Jag skulle jättegärna stå här och nämna er alla med namn, men tyvärr så säger Sibor att det finns ingen tid till det. Så Leksands IF är större. Leksands IF är större än en individ. Så ingen nämnd och ingen glömt. Till alla lagkamrater, tränare och i mitt fall en hel hög läkare. Tusen tack. Jag vill tacka Jesper Ollas och ledare och spelare nere vid juniorerna
för att jag har fått en chans att vara med på er resa in i framtida Leksand. Tack. Tack. Till sist, Leksands superstars och alla leksingar runt om i Sverige. Det har aldrig spelat någon roll om det har varit Västervik borta i omgång 37 eller om vi har tagit över Skandinavien helt fullkomligt. Eller om det är som idag, det bästa som finns, ett fullsatt Tegera Arena. Ni finns överallt och ni gör varenda match som liksom spelare väldigt speciell. Tusen tack till er alla. Tack. Nu vinka. Och Mattias Ritola mottagning. Mattias Ritola efter sina 280 matcher i Leksandströjan.